Tand. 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 Nu. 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 Stövlar. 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 Barberar. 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 Plocka. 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 Bära. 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 Penna. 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 Sjuksköterska. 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 Fånga. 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 Vita. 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 Tand. Tand. Nu. Nu. Stövlar. Stövlar. Barberar. Barberar. Plocka. Plocka. Bära. Bära. Penna. Penna. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fånga. Fånga. Vita. Vita. Byxor. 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 Prata. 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 Vänta. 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 Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Kontanter. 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 Schema. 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 Mor. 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 Hål. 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 Måla. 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 Tallrik. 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 Byxor. Byxor. Prata. Prata. Vänta. Vänta. Näsa. Näsa. Kontanter. Kontanter. Schema. Schema. Mor. Mor. Hål. Hål. Måla. Måla. Tallrik. Tallrik. Grå. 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 Vegetabiliska. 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 Bröd. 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 Rök. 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 Mygga. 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 Dryck. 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 Borsta. Borsta.
Borsta. Borsta. Par. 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 Chef. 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 Gråa. Gråa. Kock. Kock. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bröd. Bröd. Rök. Rök. Mygga. Mygga. Dryck. Dryck. Borsta. Borsta. Par. Par. Chef. Chef. Anteckningsbok. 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 Frukost. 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 Ansikte. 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 Godis. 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 Trädgård. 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 Hög. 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 Tärningar. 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 Falla. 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 Hoppas. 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 Dotter. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Frukost. Frukost. Ansikte.
Ansikte. Godis. Godis. Trädgård. Trädgård. Hög. Hög. Tärningar. Tärningar. Falla. Falla. Hoppas. Hoppas. Dotter. Dotter. Tjock. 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 Brun. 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 Skratt. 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 Skriva. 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 Lära. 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 Kall. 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 Jobb. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Fotboll. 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 Får. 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 Tjock. Tjock. Brun. Brun. Skratt. Skratt. Skriva. Skriva. Lära. Lära. Kall. Kall. Jobb. Jobb. Njut av. Njut av. Fotboll. Fotboll. Får. Får.
cykel, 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 strumpor, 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 strumpor. Kniv, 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 drake, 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 drake. Bröst, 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 fylla, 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 fylla. Avsluta. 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 Mus. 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 Rena, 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 galen, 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 galen. Cykel, cykel, strumpor, strumpor, kniv, kniv, drake, drake. Bröst, bröst, fylla, fylla, avsluta, avsluta, mus, mus. Rena, rena, galen, galen, komma, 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 komma. Igen, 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 igen. Skrivbord, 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 skrivbord. Förstå, förstå, förstå,
Förstå. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ön. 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 Både. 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 Väder. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Resa. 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 Komma. Komma. Igen. Igen. Skrivbord. Skrivbord. Förstå. Förstå. Ha sönder. Ha sönder. Ön. Ön. Både. Både. Väder. Väder. Använda sig av. Använda sig av. Resa. Resa. Kort. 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 Arm. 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 Ner. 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 Hi. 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 Dröm. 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 Hjälp. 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 Ljuv. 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 Get. Get.
Get. Get. Ledsen. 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 Tå. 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 Kort. Kort. Arm. Arm. Ner. Ner. Hi. Hi. Dröm. Dröm. Hjälp. Hjälp. Ljuv. Ljuv. Get. Get. Ledsen. Ledsen. Tå. Tå. Äta. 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 Flytta. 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 Runda. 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 Sväng. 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 Torr. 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 Kör. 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 Minne. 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 Besök. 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 Dörr. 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 Sax. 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 Äta. Äta. Flytta. Flytta. Runda.
Runda. Sväng. Sväng. Torr. Torr. Kör. Kör. Minne. Minne. Besök. Besök. Dörr. Dörr. Sax. Sax. Mat. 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 Bok. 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 Öra. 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 Träffa. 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 Söt. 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 Seger. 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 Molning. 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 Flyga. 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 Mot. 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 Göra. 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 Mat. Mat. Bok. Bok. Öra. Öra. Träffa. Träffa. Söt. Söt. Seger. Seger. Molning. Molning. Flyga. Flyga. Mot. Mot. Göra. Göra.
Törstig. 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 Passera. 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 Steka. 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 Små. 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 Mun. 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 Lätt. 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 Examen. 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 Fot. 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 Leende. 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 Groda. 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 Törstig. Törstig. Passera. Passera. Steka. Steka. Små. Små. Mun. Mun. Lätt. Lätt. Examen. Examen. Fot. Fot. Leende. Leende. Groda. Groda. Höger. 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 Beröm. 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 Klar. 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 Följ. Följ. Följ.
Följ. Springa. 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 Sova. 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 Färg. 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 Av. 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 Gaffel. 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 Måltid. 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 Höger. Höger. Beröm. Beröm. Klar. Klar. Följ. Följ. Springa. Springa. Sova. Sova. Färg. Färg. Av. Av. Gaffel. Gaffel. Måltid. Måltid. Dansa. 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 I. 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 Häst. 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 Axel. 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 Gul. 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 Bakåt. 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 Vild. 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 Lång. Lång.
Lång. Lång. Se. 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 Leva. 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 Dansa. Dansa. I. I. Häst. Häst. Axel. Axel. Gul. Gul. Bakåt. Bakåt. Vild. Vild. Lång. Lång. Se. Se. Leva. Leva. Dal. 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 Billig. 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 Sköldpadda. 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 Skog. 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 Mynt. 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 Kropp. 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 Äta. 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 Stol. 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 Farbror. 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 Meddelande. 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 Dal. Dal. Billig. Billig. Sköldpadda.
Sköldpadda. Skog. Skog. Mynt. Mynt. Kropp. Kropp. Äta. Äta. Stol. Stol. Farbror. Farbror. Meddelande. Meddelande. Farfar. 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 Tandläkare. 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 Lektion. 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 Blod. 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 Polis. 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 Baka. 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 Baseball. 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 Rösta. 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 Fröken. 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 Fabrik. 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 Farfar. Farfar. Tandläkare. Tandläkare. Lektion. Lektion. Blod. Blod. Polis. Polis. Baka. Baka. Baseball. Baseball. Rösta. Rösta. Fröken. Fröken. Fabrik. Fabrik.
Runt. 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 Tumme. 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 Ge. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Brorsan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Väska. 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 Förmögenhet. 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 Hatt. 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 Oroa. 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 Runt. Runt. Tumme. Tumme. Ge. Ge. Lära sig. Lära sig. Brorsan. Brorsan. Ha kvar. Ha kvar. Väska. Väska. Förmögenhet. Förmögenhet. Hatt. Hatt. Oroa. Oroa. Kärlek. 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 Närvarande. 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 Spela. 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 Stå. Stå. Stå.
stå. Hata. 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 Armbåge. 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 Enorm. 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 Vän. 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 Behöver. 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 Smörgås. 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 Kärlek. Kärlek. Närvarande. Närvarande. Spela. Spela. Stå. Stå. Hata. Hata. Armbåge. Armbåge. Enorm. Enorm. Vän. Vän. Behöver. Behöver. Smörgås. Smörgås. Hund. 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 Kvinna. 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 Mormor. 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 Frånvarande. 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 Häftigt. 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 Glädje. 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 Låg. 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 Varm. Varm.
Varm. Varm. Svag. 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 Färsk. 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 Hund. Hund. Kvinna. Kvinna. Mormor. Mormor. Frånvarande. Frånvarande. Häftigt. Häftigt. Glädje. Glädje. Låg. Låg. Varm. Varm. Svag. Svag. Färsk. Färsk. Sälja. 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 Fattig. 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 Fjäril. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lyssna. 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 Sjuk. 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 Läsa. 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 Kläder. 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 Våt. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sälja. Sälja. Fattig. Fattig. Fjäril.
Fjäril. Ha på sig. Ha på sig. Lyssna. Lyssna. Sjuk. Sjuk. Läsa. Läsa. Kläder. Kläder. Våt. Våt. Tvärs över. Tvärs över. Arg. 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 Jaga. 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 Innan. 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 Dyr. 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 Bra. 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 Nacke. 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 Fängelse. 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 Tvätta. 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 Kyckling. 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 Sitta. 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 Arg. Arg. Jaga. Jaga. Innan. Innan. Dyr. Dyr. Bra. Bra. Nacke. Nacke. Fängelse. Fängelse. Tvätta. Tvätta. Kyckling. Kyckling. Sitta. Sitta.
knä, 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 orm, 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 orm. Potatis, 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 potatis. Stark, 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 stark. Sluta. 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 Golv. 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 Gammal, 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 gammal. Hitta, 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 hitta. Kontrollera, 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 kontrollera. Håll, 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 håll. Knä, knä, orm, orm, potatis, potatis, stark, stark. Sluta. Sluta. Golv. Golv. Gammal. Gammal. Hitta. Hitta. Kontrollera, kontrollera, håll, håll, gym, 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 gym. Ha, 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 ha. Dun, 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 dun. Familj, familj, familj,
familj. Läsa. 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 Lim. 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 Bra. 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 Bomba. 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 Lejon. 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 Skrika. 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 Gym. Gym. Ha. Ha. Dun. Dun. Familj. Familj. Läsa. Läsa. Lim. Lim. Bra. Bra. Bomba. Bomba. Lejon. Lejon. Skrika. Skrika. Räkna. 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 Hemlighet. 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 Tå. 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 Kök. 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 Björn. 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 Växa. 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 Studie. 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 Mjölk. Mjölk.
Mjölk. Mjölk. Svår. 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 Ben. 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 Räkna. Räkna. Hemlighet. Hemlighet. Tå. Tå. Kök. Kök. Björn. Björn. Växa. Växa. Studie. Studie. Mjölk. Mjölk. Svår. Svår. Ben. Ben. Mage. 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 Stor. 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 Anka. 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 Nötkött. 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 Skära. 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 Hård. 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 Sätta. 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 Sjunga. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Kust. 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 Mage. Mage. Stor. Stor. Anka.
Anka. Nötkött. Nötkött. Skära. Skära. Hård. Hård. Sätta. Sätta. Sjunga. Sjunga. Ring upp. Ring upp. Kust. Kust. Ensam. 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 Betala. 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 Inbjudan. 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 Levande. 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 Tacka. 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 Moster. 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 Tidigt. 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 Brandman. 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 Jacka. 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 Steg. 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 Ensam. Ensam. Betala. Betala. Inbjudan. Inbjudan. Levande. Levande. Tacka. Tacka. Moster. Moster. Tidigt. Tidigt. Brandman. Brandman. Jacka. Jacka. Steg. Steg.
gråta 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 blåsigt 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 middag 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 bild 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 kanin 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 ringa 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 ung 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 efter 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 klocka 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 promenad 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 gråta gråta blåsigt blåsigt middag middag bild bild kanin kanin ringa ringa ung ung efter efter klocka klocka promenad promenad linjal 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 fläsk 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 sylt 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 älskling älskling älskling
Älskling. Botten. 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 Låna. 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 Volleyboll. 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 Rädsla. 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 Skjorta. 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 Hungrig. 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 Linjal. Linjal. Fläsk. Fläsk. Sylt. Sylt. Älskling. Älskling. Botten. Botten. Låna. Låna. Volleyboll. Volleyboll. Rädsla. Rädsla. Skjorta. Skjorta. Hungrig. Hungrig. Simma. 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 Djur. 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 Förlåt. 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 Snabbt. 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 Muskel. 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 Säga. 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 Mycket. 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 Vilja. Vilja.
Vilja. Vilja. Modig. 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 Studerande. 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 Simma. Simma. Djur. Djur. Förlåt. Förlåt. Snabbt. Snabbt. Muskel. Muskel. Säga. Säga. Mycket. Mycket. Vilja. Vilja. Modig. Modig. Studerande. Studerande. Sur. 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 Tillsammans. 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 Räv. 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 Bära. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Resten. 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 Punkt. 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 Ut. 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 Socker. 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 Samla. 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 Sur. Sur. Tillsammans. Tillsammans. Räv.
Brev. Bära. Bära. Känna till. Känna till. Resten. Resten. Punkt. Punkt. Ut. Ut. Socker. Socker. Samla. Samla. Mänsklig. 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 Tillbaka. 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 Ful. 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 Döda. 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 Klassrum. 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 Hacka. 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 Bro. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Svart. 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 Slips. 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 Mänsklig. Mänsklig. Tillbaka. Tillbaka. Ful. Ful. Döda. Döda. Klassrum. Klassrum. Hacka. Hacka. Bro. Bro. Kolla på. Kolla på. Svart. Svart. Slips. Slips.
Tryck. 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 Dö. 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 Gå. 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 Hoppa. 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 Göra. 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 Suddgummi. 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 Skede. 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 Myra. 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 Gruta. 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 Köpa. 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 Tryck. Tryck. Dö. Dö. Gå. Gå. Hoppa. Hoppa. Göra. Göra. Suddgummi. Suddgummi. Skede. Skede. Myra. Myra. Gruta. Gruta. Köpa. Köpa. Vatten. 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 Delfin. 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 Lögn. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Stolthet. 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 Blå. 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 Öga. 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 Ursäkt. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. På. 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 Vatten. Vatten. Delfin. Delfin. Lögn. Lögn. Blomma. Blomma. Stolthet. Stolthet. Blå. Blå. Öga. Öga. Ursäkt. Ursäkt. Tycka om. Tycka om. På. På. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Dra. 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 Katt. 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 Hud. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Blåsa. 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 Gris. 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 Flygplan. Flygplan.
Flygplan. Flygplan. Tala. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Skaffa sig. Skaffa sig. Dra. Dra. Katt. Katt. Hud. Hud. Gifta sig. Gifta sig. Blåsa. Blåsa. Gris. Gris. Flygplan. Flygplan. Tala. Tala. Stanna kvar. Stanna kvar. Smutsig. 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 B. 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 Ris. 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 Post. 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 Hjälte. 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 Bakom. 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 Fråga. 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 Prova. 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 Växla. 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 Anlända. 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 Smutsig. Smutsig. B. B. Ris.
ris, post, post, hjälte, hjälte, bakom, bakom. Fråga. Fråga. Prova. Prova. Växla. Växla. Anlända. Anlända. Skicka. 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 Gå. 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 Snabb. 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 Läkare. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ägg. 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 Tror. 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 Dålig. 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 Lärare. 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 Långsam. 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 Skicka. Skicka. Gå. Gå. Snabb. Snabb. Läkare. Läkare. Koka upp. Koka upp. Ägg. Ägg. Tror. Tror. Dålig. Dålig. Lärare. Lärare. Långsam. Långsam.
Fisk. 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 Lilla. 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 Grön. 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 Bota. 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 Äpple. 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 Vakt. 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 Skal. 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 Peppar. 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 Ton. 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 Elefant. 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 Fisk. Fisk. Lilla. Lilla. Grön. Grön. Bota. Bota. Äpple. Äpple. Vakt. Vakt. Skal. Skal. Peppar. Peppar. Ton. Ton. Elefant. Elefant.